Jag tycker bara att jag alltid varit en sån person att om man är i ett förhållande, då respekterar man det. Man ger aldrig någon annan en anledning till att tro att man flörtar. Det här är Kila stadigt. Programmet där vi åker hem till kända par för att snacka om just deras relation. Måste man alltid vara kär? Hur mycket får man egentligen bråka? Och hur gör de för att orka hålla ihop? Kanske för resten av livet. Är ni nervösa? Nej, inte speciellt. Har ni gått i parterapi någon gång? Nej. Vi har varit hos min mamma. Same, same. Tegg och Filip är paret som har känt varandra hela livet genom sina föräldrar. Men som de senaste två åren har varit ett par. Det som började som en nyårskyss inför båda familjer är idag en kärleksrelation. Innehållandes resor av Atlanten, högljudda diskussioner och ett väldigt starkt band. Jag har tagit med mig hela kamerateamet hem till Peg och Philips övernattningslägenhet här i Stockholm för ett snack om deras svensk-amerikanska sweet, sweet love. Inspelning med Peg och Philip, tagning 1. Hur träffades ni? Vi har varit vänner och sen har min mamma och pappa varit vän med din mamma och pappa. Mm. Och sen har min farfar och farfar varit vän med din mormor och morfar. It's every generation. Ja. Men då kan jag tänka mig att det blir lite som en så här syskonrelation eller kusinrelation. Ja. Var det så det kändes från början? Eller? Alltså, jag tror det kändes så mer för dig. Ja, men det var lite oklart. Det är bara, nej. Alltså, det var ju, det är konstigt att gå från en typ av känsla till en annan istället för att det är något nytt helt. Liksom. Jag tror ibland, i början när vi blev tillsammans, så var jag kunde ju kolla på det och bara, åh, det är Filip. Att vi var ju som syskon. Och det blir lite konstigt när helt plötsligt att man får en helt annan bild av någon. Det var inte som att vi hade typ flörtat eller någonting sånt. Det var verkligen, vi var bara vänner. Och sen kom ni, hela din familj, till Florida och skulle fira nyår. Jag fick bara liksom för mig att jag skulle pussa dig. Och så sa jag det till alla. Och Penny blev asirriterad. Hon bara, no, gör inte det här. Det här kommer gå åt helvete. Du kommer bli ledsen. Han kommer aldrig vilja träffa oss igen. Gör det inte. Men det gick ju bra ändå. Ja. Men det är ändå supermodigt av dig. Ja, jag fattar inte att jag vågar faktiskt. Framför alla. Ja, framför alla. Oh, yeah. Alla. Och sen är det 100 vi gäster. Vi hånglade verkligen hardcore. Är det sant? Ja. Framför alla. På baren. Ja, yeah, det var så pinsamt. Nu när jag tänker efter, så här, what is wrong with me? Det kan man inte göra. Framför alla. Nej. Jag kommer ihåg att alla frågade mig efteråt. Bara, var det kul igår? Ja, alla. Det var så pinsamt. Ja. Men du då, Filip, hade du tänkt på Peg på det här sättet? Det var jätte nytt. Ja. Var klurigt att komma i ro med. Jag tror du var lite förvånad. Ja, jag var i början, jag kunde se i dina ögon. Men ja, att jag var kolla efter alla andra som kollade på oss samtidigt. Och efter det så var vi ju ganska on and off. Det var inte som, oh my god, we're in love now. Vi snackade om det och sa, okej, men om vi ska göra det här så får vi typ börja om från hela början. Mm. Att låtsas som att vi nästan inte känner varandra. Eller försöka inte tänka på att vi har känt varandra hela livet. Det tog typ en månad efter det. Och så skulle jag åka hem till Florida. Och vi pratade typ inte med varandra. För att du visste inte vad du ville ha och hur du kände. Och jag var så här, nej, jag förtjänar någon som vet att de vill ha mig. Sen blev jag jättearg och åkte hem till Florida. Och det var då du hörde av dig och skrev typ, jag vet hur jag känner nu. Jag saknar dig, jag älskar dig. Och sen kom du till Florida och bam, då blev vi tillsammans. Took you a whole damn year. Det var nytt att gå över från släktvänner och liksom kompis. Kärlek om man förstår liksom. Ja, du sa det så här, kompiskärlek. Nej, men alltså, det var så här oklart på vad, hur känner man och så här, och du var ju i Sverige och nära hela tiden och vi pratade hela tiden och så då blev det oklart, men när du åkte så var väl då jag märkte att när du inte var där liksom att det saknade dig liksom. Åh, kul. Ska vara med? Ja, faktiskt, bara 20 sekunder. När ni blev tillsammans så var ju Parneviks redan igång. Hur var det att bli ihop när båda var offentliga och liksom under serien? Oh, det var faktiskt inte kul. För att du har ju alltid varit lite mer privat. Även fast
Alltså din mamma är känd och din mormor är känd. När vi blev tillsammans så minns jag, då var vi typ i... Eller när alla fick reda på att vi var tillsammans, för de tyckte att det var så intressant. Här ser man att Peg skriver om nya kärleken. Då hade vi bara varit tillsammans några månader. Så att det var inte superkul. Jag visste inte hur du skulle reagera. Du kanske tyckte det var asjobbigt. Och jag kommer ihåg att din mamma sa så här, men Filip, du kanske borde berätta för din pappa att ni är tillsammans, för annars kommer man bara läsa om det i alla tidningar. Ja, just det. Ja. Det var väl lite också att jag hade väl bestämt mig lite innan att jag inte riktigt kommer komma undan det. Men det är svårt att ha en testrun också lite när det är så. Man kan inte riktigt göra sånt som man kanske borde kunna göra när man är ett någonting nytt i ett liksom som är där man inte riktigt har bestämt sig. Du kan inte gå på 1, 2, 3 dejter utan att, för att då kommer de ta det för givet och så kommer det hamna överallt. Och sen så är det liksom, man kan inte få det här lugna, känna efter tiden. Liksom, så att man fick ju vara försiktig. Liksom. Vi skulle lika gärna kunna gjort slut. Och de bara, de har precis blivit tillsammans. När tycker ni att det är svårt att vara ihop? Får man säga every day? Alltså jag tror det är svårare att bo tillsammans. Det är en stor skillnad. Vi funkar på olika sätt. That's putting it nicely. Är det någon som är mer ordningsam eller sådana på grejer? Olika sätt, på olika sätt. Okej. Okay. I'm sorry, bitch, please. But okay. I'm just gonna... For a second. What? Nej, jag satt inte säga någonting dumt nu. Because you're pressing my buttons, honey. Du är bra på att fixa runt huset och så här, diska och sånt där. Ja, exakt. Det är att vara ordningsam på det sättet. Men du är ju inte organiserad på det sättet att... Nej, nej, absolut inte. Okej, okay, good. Det... Så att du vet. Nej, jag är sjukt när det gäller typ tider, möten... Jättebra på att vara sen och glömma bort saker. Jag måste skriva ner det. Hon kommer ihåg allting som hon hör någonsin. Kommer ni ihåg något sånt här jättebråk? En gång när du verkligen blev arg, det var typ... Jag vet inte om du har sett hela första avsnittet av Panviks. Nej. Fast då, du visste inte att de filmade då. Jo, you kind of snapped. Det var då Filip skulle ta mig på tarmsköljning som är romantisk dejt. Grejen var att jag blev typ ledsen att du hade snackat med min mamma och ni hade kommit överens om att ni hade bestämt att jag skulle tycka om det här. Och så kör vi liksom i 1,5 timme för att komma till det här stället. Och så är det tarmsköljning. Och du bara, fast jag tyckte att du skulle tycka om det. Så det var en kombination av att jag hade inte mått så bra och att... Men fan, hur tänker du? Jag insåg ju inte riktigt vad det faktiskt var när jag på sak med Mia om det. Nej, det här är supermysigt. Vi stoppar upp den här grejen i hennes rumpa och så får Filip kolla typ. Like, that's so crazy. That's messed up. Varför mamma säger det till hennes dotters kille. That's so weird. Men det var ingenting för att kamerorna var där. Liksom, att det var en kul grej för tv-programmet. Nej, eller gud. Alltså, det var inte, folk tror verkligen att det är manus. Men det, alltså, jag trodde aldrig att det skulle ens komma med på tv. För tv-teamet var så här, men gud, vad fan händer? Typ, det här är så himla pajigt. Ja, det är ju typ fortfarande en diskussion om vad som hände den dagen. Och om det var en bra överraskning. Nej, det är inte en diskussion. Det var en jättedålig överraskning. Okej, good. Då är vi överens. Ja, men det var ju från att vi kom dit liksom. Det var ingen bra alls. Är ni svartsjuka? Jag är inte svartsjuk. Jag har bara svårt för... Du är ju supertrevlig och gullig och du är så här snäll mot alla. Och jag tror ibland kan folk misstolka det. Och speciellt när man är offentlig så är det ju många tjejer som kan liksom gå över gränsen och inte ens märka att de gör det. Så du är inte orolig att Filip skulle göra någonting? Du är mer du stör dig på andra som är respektlösa? Jag tycker bara att jag har alltid varit en sån person att om man är i ett förhållande, då respekterar man det. Man ger aldrig någon annan en anledning till att tro att man flörtar. Man får inte flörta om man är i ett förhållande. Nej, jag håller med dig. Det var så kul hur du sa det. Jag tänker det kan ju vara härligt. Jag menar, du måste ju känna att andra killar är snygga eller intressanta. Alltså att det kan ju vara en härlig... Ja, jag fattar vad du menar. Alltså, det är liksom aldrig värt det. Men du får säga hur du känner. Du bara, ja, bara lite inte... healthy flirting. Nej, jag är bara inte alls intresserad av någon annan än dig. Nej, men same.
Annars skulle vi inte vara här. Men vart går gränsen då? Får man liksom dansa med andra på krogen? Får man svara på ett DM? Tycker jag är onödigt. Jag tycker faktiskt att det är också onödigt. Det låter så crazy och så här... Fast jag tycker verkligen att det är onödigt. Men det känns som att ni är ändå ganska samma bild. Ja, oh, thank God. För det finns ju vissa som är helt på två olika sidor. Liksom. Vi krockade lite i början. För att du förstod liksom inte, men okej, Filip, de där tjejerna tror om vi är ute och du står och snackar med dem och köper dem drinkar. De tror att du flörtar med dem. Och du förstod liksom inte det. Du var såhär, men gud, jag är bara snäll mot alla. Mm. Nu menar jag inte specifika gånger. Jag ser hur du tänker. Nej, jag försöker kolla på när jag köpte en drink till någon. Oh, I remember. Nej, men du fattar vad jag menar. Du kan vara liksom övertrevlig. Och folk bara... Oh, skitsamma, Fridu. Det här kommer fortsätta senare. Okej, alla tittare. Ska jag förklara för er hur den här leken går till. Jag kommer ställa en fråga. Sen räknar jag till tre och så svarar ni samtidigt. Spännande. Så det är lite test. Mycket är ju om framtiden då. Oh god, det här kommer inte komma. Men skitsamma. Ja, vi kör. I vilket land bor ni om 3 år? 1, 2, 3. USA. Sverige. Oh damn. Alltså, men alltså grejen är för att det är gräs. Jag tror precis typ vid 3 år så kommer vi i sånt fall typ flytta till USA. Om 3 år, jag är 26. I'm not living here. Hus eller lägenhet? Hus. Ja, yeah, thank God. Jag vill inte få en lägenhet forever. Vill ni ha barn? Ja. Ja, det jag har sagt, jag vill vara en... Eller inte en ung mamma, fast jag vill vara typ en ung mamma. Så många barn vill ni ha? 4. Ja, okej. Bara för att jag vill ha som min familj. Ja, jag vill familj. Ha 4. Jag hade för mig att du ville ha 3. Eller vänta, nej. Skulle man svara för sig själv? Ja. Har du svarat... Nej, nu svarade jag för vad jag trodde att du ville ha. Sorry. Det efternamnet tar ni om ni gifter er. Ja, vi tar det. Okej, ja. Tarnvik. Alltså, vi har snackat om det här. Vi har... Jag kommer aldrig inte... Jag kommer inte heta Pegg, Parnvik, Kaspersen, Lamprecht. Nej, du ska inte Kaspersen. Men barnen då, vad ska de heta? Parnvik. Lamprecht. Men de kan ju heta... No! Fast Filip, nej, Petra, vi har pratat... Petra Pornvik Lamprecht, eller... Petra? I mean, I don't know, jag sa bara ett namn. Mia, Peg, Pornvik Lamprecht, alltså... Nej, fast Filip, nej. Men ni verkar ändå ganska överens om att ni ska gifta er. Ja. Alltså, nej, jag bestämde mig, jag vill vara... Jag skulle aldrig gå in i en relation utan att ha den tanken i... Det är bra. Min pappa sa att det är sådana killar man ska hitta. Mm. Känner ni att det är ni? Ja. Ja, det tycker jag verkligen. Ja. Alltså det är någonting som jag liksom inte tvekar på, tror jag inte. För att jag tänker alltid på mina föräldrar och det är ett sånt förhållande jag vill ha. Och det tycker jag ändå att vi är på väg liksom dit. Och om det var någonting mindre än riktig, äkta, on fire kärlek, att man verkligen älskar den här personen oändligt, då skulle jag liksom inte vilja ha det. Men jag tycker att vi har en sån kärlek. Nej men alltså jag skulle inte... Bara med det om jag inte trodde det, eller? Liksom. Bra, då är vi överens om det i alla fall. Ja. Yeah. Snyggt! Tack för att jag fick intervjua er. Ja, men tack själv. Lär känna dig lite bättre. Ja, men vad kul! Tack, vi är supernöjda. Ja. Vi med. Super, vi med. Awesome. Ja. Bra. Vad vet du göra? När det sen är det efter eller under din träning? Nyckel till varandra? 4, va?